Dina rättigheter som rom Äldreomsorg Du som är rom har samma rättigheter som alla andra i Uppsala. Som nationell minoritet har du också rätt att bevara och utveckla ditt språk och din kultur. Det säger lagen om nationella minoriteter och minoritetsspråk. Rättigheter när du blir gammal Behöver du äldreomsorg? Till exempel hemtjänst, ledsagning eller särskilt boende, ska du få hjälp av personal som pratar romani chib. Du ska också få hjälp att bevara din kulturella identitet. Vi skyddar dina rättigheter. När du ansöker om äldreomsorg är Uppsala kommun skyldig att informera dig om vilka rättigheter du har. Mer information Vill du veta mer om dina rättigheter? På Kontaktcenter kan du få information och vägledning. Här kan du också få kontakt med samhällsvägledare i Uppsala kommun som har romsk språk och kulturkompetens. Välkommen!